Nu har vi kommit så långt i det här livets utveckling på jorden att vi har fått en massa evertebrater. Vi slutade vid den stora megaevolutionen, alltså kambriska explosionen, då alla stammar av ryggradslösa djur uppstod för 550 miljoner år sedan. Nå, för 450-440 miljoner år sedan så började klimatet svalna. Allt liv finns i haven. Ni ska tänka er att haven är verkligt fulla nu av organismer. Den som är bäst klarar sig bäst. Och nu fanns det en massa ryggradslösa djur. Nästa steg i evolutionen är ju helt klart att bilda en ryggrad. Men före ryggraden så fick vi en så kallad ryggsträng. Och lancettfiskarna som faktiskt finns ännu idag, som levande fossil som ni ser här på bilden, så lancettfiskarna var de första som hade en ryggsträng. Och när de fick en ryggsträng så hade de mycket bättre rörlighet och de var mångsidigare och kunde bli större till storleken. Och de här ryggsträngsdjuren började få en evolutionsfördel gentemot evertebraterna som hade uppstått i kambriska explosionen. Lancettfiskarna var ju inte ännu evolutionens ultimata framgångsmaskiner, utan det var ett steg mot det som vi ska få till nästa. Men kom ni ihåg att det blev en istid och en massa organismer dog. Det blev en massa tomma ekologiska nischer, alltså olika uppgifter som blev lediga lådor kan man säga i havet som kunde tas över av någon annan. Ryggsträngsdjuren nu ska uppstå. Efter lancettfiskarna så börjar vi få en ryggrad. Den första ryggraden var inte uppbyggd av ben, utan av brosk. Och ur de här så uppstod det alltså de här ryggradsdjuren som var käklösa fiskar, de är rundmunnar och det är nejonöga som lever kvar ännu idag. Och eftersom de fick en ryggrad av brosk så kunde de röra sig betydligt bättre än ryggradslösa djur. Evolutionen gick vidare. De här kunde inte öppna munnen. De fungerade som parasiter eller som nedbrytare, alltså sög sig fast på levande fiskar, levande organismer eller på döda. Nå, för att kunna ta in annan föda, för att kunna jaga sin föda, så måste det uppstå käkar. Och käkarna uppstod. Och en stark ryggrad av brosk. Broskfiskarna, hajarna, var den första stora framgångshistorien i haven. De hade större fenor än rundmunnarna, rörelseförmågan var betydligt bättre, men en evolutionsnackdel var att hajarna saknar simblåsa. Men kom ihåg, hajar finns ännu idag, så de har ju starka drag. De har inte dött någonstans, de har inte försvunnit någonstans. Men det som gjorde dem aningen svagare i evolutionskampen var det att de måste röra på sig hela tiden för att flyta, annars sjönk de till bottnen. Och det förstår ni att kräver energi. Så för att också kunna andas måste de hela tiden vifta på stjärtfenan på det här sättet. Broskfiskarna härskade i haven och hajarna som finns kvar ännu idag som ni alla vet, det här är Great White, så hajarna har en mycket speciell struktur, uppbyggnad. Deras fenor kan de inte fälla in, de är hela tiden stationärt utåt och det är ju en klumpighetsfaktor om man tänker att man ska simma igenom ett smalt ställe, så benfiskarna kan ju fälla in sina fenor längs med sidan, ta gäddan och abborren, men hajarna kan inte utan det står hela tiden ut två stycken så här styva strukturer. Tänderna är ganska speciella. Deras tänder växer på det sättet att de har en främre tandrad och bakom det så har de reservtänder. Och när den här tanden till exempel lossnar så kommer det sakta skjutas ut en ny färsk tand framåt från de bakersta tandraderna. Längst framme på nosen har hajarna Lorenzinis-ampuller eller Lorenzis-körtlar och det är ett elektriskt system. Hajarna kan ju känna hjärtslag, för människans och andra djurs hjärtan slår med hjälp av elektriska impulser från sinusknuten och AV-knuten och det här kan en haj känna. Så det här fungerar som hajens radar och den vet exakt var det finns någonting levande så man kan aldrig gömma sig från en haj för de känner igen det. Sätter man handen på dessa Lorenzinis-ampuller så får hajen en neurologisk chock.
Det blir en kortslutning i hajens hjärna och den flyter på rygg och ligger där förlamad en liten stund. Så ni vet ju alla att när ni träffar en stor vit haj i havet sen när ni får nästa gång till Australien, det är bara att sätta handen här på nosen och så kommer den att på framändan här så kommer den att ligga på rygg. Det gör man ju. 440 miljoner år sedan så utvecklades benfiskarna. Och benfiskarna hade hopfällbara fenor och jag sa att det var en viktig grej. Benfiskarna var inte lika stora som broskfiskarna. Men det behövde de inte vara. För de var så otroligt snabba. Och dessutom så hade de en evolutionsfördel. Och det var det att de hade en simblåsa. De behövde inte simma hela tiden, röra på sig, slösa energi för att flyta. Så de kunde sova stationärt i vattnet utan att använda energi hela tiden. Och de hade smidiga fjäll som skyddade dem mot sjukdomar, skyddade dem mot svampangrepp och på det här sättet så kunde de leva friskare än hajarna som inte hade samma fjällstruktur. Gälarna blev betydligt effektivare än hajens. Hajen har stationära gälar som inte tar in lika mycket syre. Benfiskarna har blodsprängda gälar som fungerar mycket effektivare och gällocken skyddar gälarna. Så benfiskarna började ta över för att de förökar sig dessutom kvantitativt, det vill säga de läggde miljontals ägg, rom och utvecklade en stor avkomma och de levde ofta i stim. Medan hajarna har en långsammare reproduktion, vissa lägger ju så här kokonger och andra föder levande ungar och till och med kannibalism inne i mammans mage sker. Det vill säga den starkaste avkomman äter upp sina syskon inne i magen och bara den starkaste föds. Livet skulle upp på land. Och då vet ni att från benfiskarna så kunde vi bara komma en riktning framåt. Haven var överfulla. Haven hade alla ekologiska nischer fyllda. Och det var enormt svårt att klara sig i haven. Nå, vad har benfiskar? De har fenor som kan röra sig. Det har inte broskfiskar. Så från broskfiskar hade inte uppstått landliv. Men från benfiskarna så uppstod det. En viss fiskart som hette Latimeria, kvastfeningen, fick långa fenor som hade en liten början här inne till ben. Och de kunde hasa sig uppåt sakta längs mot land. Här är Latimeria och där ser ni hur deras fenor såg ut. Och det här var lite benaktiga strukturer. Och de kunde komma uppåt mot land och hasa sig uppåt. De kunde inte leva på land om andra som gäla, men de började närma sig landmiljö. Från Latimeria, som är ett levande fossil, man hittade den i Mozambique på 1960-talet. Man trodde den var utdöd, men den lever och finns kvar. Från Latimeria, så nästa utvecklingsfas var ett halvgroddjur. Det var en blandning mellan fisk och groddjur, och den hette Tiktaalik. Tiktaalik hade mer benaktiga strukturer inne i sina fenor och kunde börja röra sig närmare och sticka huvud upp och kanske komma stundvis upplägga sitt rom i vattenpottar och sen kravla ner. Men de var ännu beroende av vatten. Det första groddjuret som levde uppe på land som utvecklades ur Tiktaalik hette Ichthyostega. Och Ichthyostega ser ut som en krokodil, men det var ett groddjur och den blev metervis lång. Och den groddjuren som ni alla vet är beroende av vatten för sin förökning. Alltså, de måste gå ner i vatten, lägga sitt grodrom och sedan komma upp igen och grodrommet utvecklar sig helt självständigt i vattenmiljö. Så Ichthyostega hade också groddjursdrag på det sättet förstås, för det var ett groddjur, det andades genom huden och andades med gälar i vattnet och lungor i luften. Alltså tidiga utvecklingsfaser i vattnet, grodpinglorna andades med gälar och sen när de kom upp på land så utvecklades lungor och huden. Så ni förstår att en organism som är beroende av vatten för sin förökning och andas genom huden, fuktig hud, så en sån organism kommer att bli svag i konkurrensen när det blir torrt på jorden, vilket det hände för 250 miljoner år sedan. Varför kom livet upp på land? Jo, det var fullt i havet. Och dessutom så hade syrehalten stigit i den nivån att vi hade ett ozonskikt som stoppade UV-strålningen. Och det var varmt och fuktigt uppe på land. Mycket koldioxid, mycket syre. Växterna hade börjat komma upp mot land. Först encelliga, flercelliga alger, till sist då mossor, urbunkar och andra växter. Och det här var alltså en ny miljö med en liten konkurrens.
Livet kom upp på land på för 400 miljoner år sedan, och i den här lektionen, i den här videon, ska vi inte koncentrera oss på groddjuren, alltså på djuren, och inte heller på leddjuren, alltså tusenfotingarna som egentligen var först upp på land, utan vi ska titta hur växterna kom upp på land. Det första som fanns i haven var encelliga alger, och de var gröna som sagt, kunde utföra fotosyntes. De här encelliga algerna kunde börja komma närmare ytan hela tiden då ozonskiktet utvecklades, för då kunde UV-strålningen inte förstöra dem, så de kunde börja komma närmare ytan och in mot grunda havsvikar där de förr inte hade kunnat vara. Från encelliga alger utvecklades flercelliga alger som är bålväxter. De har bara blad, de har inte stam och inte rot. Inte rot, stam och blad, egentligen har de bara en bladaktig struktur. Och förökningen kräver vatten för de här flercelliga algerna. Från flercelliga algerna kom de första egentliga landväxterna, eller ska man nu säga så. Det var mossorna. Mossorna kräver vatten för sin förökning, för mossorna förökar sig genom spermier och äggceller kan man säga. Och det här, de hade blad, de hade stam, men roten fanns ju inte, för roten kunde inte suga upp vatten. Och föröka sig med sporer och sexuellt även. Mossorna lever mycket nära vattendragen och delvis i vatten. Ni vet ju alla att mossor kräver fuktig miljö, och det är för att de ska kunna föröka sig. Den första egentliga landväxten, om man ser på det sättet, så det var ormbunksväxterna som växte sig 60-70 meter höga under kambriska, under den här karbonperioden, 280 miljoner ungefär år sedan, och de har ju bildat det stenkol vi har idag på jorden. Ormbunkarna är speciella växter på det sättet att de hade rot, de hade stam och de hade blad, de har det nu. Ormbunkarna förökar sig, nu kommer det stora män med sporer. De kräver alltså vatten. De har också spermier, de har också äggceller, och de här kräver vattenmiljö. Så ormbunkarna klarar sig inte för 250 miljoner år sedan lika bra när det blev torrt. Det som de hade inne i sin stam var sildel, veddel och kambium som vi har gått igenom. Alltså de fick en ledningsvävnad och en ytvävnad på bladen som gjorde dem mer tåliga för UV-strålning och uttorkning. En ledningsvävnad och en ytvävnad uppstod. Efter ormbunksväxterna så kom de nakenfröiga växterna, och det är exempelvis barrträden som av förökningen är beroende av vatten. Fröna är beroende av vatten, alltså oberoende av vatten, men förstås kräver ju fröna vatten för att börja gro. Men det var inte spermier och äggceller i marken, utan pollenkorn som befruktar en pistill, och sen inne i fröämnen så utvecklades sedan frö. Så fröna är, de kallas nakenfröiga, de här barrträden, för fröna ligger oskyddade under kottarnas fjäll. Nästa utvecklingsfas var gömfröiga växter, och de har frön skyddade inne i blomman, bäret eller frukten, och därför heter de gömfröiga. Och det var alltså den ultimata formen, alltså blomväxterna hade också rotstamblad och hade en effektivare utvävnad. Barrträden är ju mästare på torra förhållanden, och för 250 miljoner år sedan blev torrt på jorden, så tog ju reptilerna och barrträden över. Så växternas evolution upp på land ska ni kunna. Ni ska veta vad gjorde att mossorna togs över av ormbunkarna. Ormbunkarna blev svaga för 250 miljoner år sedan. Vad hade ormbunkarna som gjorde att de var starkare än mossor? Och ni ska veta evolutionsutvecklingen från enkelt till komplext liv. Men kom ihåg, alla dessa finns ännu idag. Men det är en utveckling från detta till detta till detta som gör att vi har gömfröga, nakenfröga och ormbunksväxter idag som lever på land. Allt finns kvar, liksom hajen finns kvar, fast den blir svagare i konkurrensen mot benfiskar. Så det som många brukar förstå fel när vi berättar om evolutionen är ju det att när man säger att benfiskarna besegrade broskfiskarna och tog över, kräldjuren tog över groddjuren. Det betyder inte att groddjuren dog ut och försvann, det betyder inte att hajarna har försvunnit. Det att mossorna blev svagare i konkurrensen betyder inte att de har försvunnit, de har hittat sin egen nisch som inte ormbunkarna kunde leva i. Nakenfrögoväxterna kunde leva i torra förhållanden som vi har på jorden. Och då under eror som det fanns mycket torra förhållanden, extremt mycket, så blev de vanligare. Men de här levde ännu kvar. Och vice versa. Så kom ihåg att ingenting utesluter följande. Utan någonting blir starkare, någonting blir bättre. Den får bättre biologisk fitness, och det som är bäst får föröka sig mest.
Det var alltså hur livet kom upp på land, hur det blev en istid, hur ryggsträngen uppstod, ryggraderna, broskryggraderna, ben, varför benfiskar var bättre än broskfiskar och varför groddjuren uppstod, hur livet uppkom på land. Mycket viktigt ämne i studenten och i provet.